Startbilen rullar. Det är Svensk Travsports Karvo-serie i samarbete med Sundsvall Industrimekaniska. Seab, Ajab, Härnösand Schakt och Trädgård, Ahlsell Sverige AB och Däckterminalen. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Guleros galopperar snabbt utifrån Trönöblixten, Sundbosöjt. Hårdkörningen i böjen. Trönöblixten har tagit kommandot. Sundbosöjt på utsidan, upp utvändigt där bakom. Också nummer 6, Rosborken. Galopp för nummer 7, Eva RG. Ner där i andra paret utvändigt. Nummer 8, Karl Anders Viking. Vi har som tredje häst på innerspår ett Spang Vinvar. Där finns också nummer 2, Govilja Viking. Lite längre ner finns 9, Ask Victor. Galopp för invändige Spang Vinvar. Där finns också i ett andra spår nummer 11, Guli M. Samtidigt som Trönöblixten kommer upp till passering 500 meter öppnar halvarvet där på 1.24,6. Längre ner finns också nummer 10, Ellison. Invändigt om den, Guli Eros. Fram i spåren långt ner, 12, Solstorm. Diskvalificerad häst nummer 1, Spang Vinvar med Kent Åkerlund. Där avslutar också Eva RG. Men där framme dundrar han på 4, Trönöblixten. 2-3 längder före nummer 5, Sundbosöjt. Rosborken drar tåget i ett andra spår. Har i god vilja Viking i rygg. Där finns också 9, Ask Victor. Vi är nu på väg upp till passering 1000 meter. Trönöblixten leder. Kommer upp för varvning. Har öppnat varvet där på 1.25,6. När vi nu ska ut på slutrundan, Trönöblixten där framme. Vi har 5, Sundbosöjt i ryggen, Rosborken första häst i ett andra spår. Där finns 2, Govilja Viking, Ask Victor, längre ner Ellison, Eva RG. Vi har där också Solstorm i ett andra spår. När vi nu ska ut på sista bortre långsidan, 800 meter hem. Letar sig ut i andra spår, gör Guli M. Är nu i det fjärde paret utvändigt samtidigt som Ellison aviserar avancemang i tredje spår. När vi nu har dem strax upp till placering 1500 meter med Trönöblixten. Rosborken sitter nöjd i andra spår i rygg på ledaren Sundbosöjt. 1500 meter, 27,0. Då kastar Tjomsland Pelle i botten. Skaffar sig ett litet övertag på invändige Trönöblixten. I ett höj sitter han i ledningen. Stallkamraten Ask Victor uppe som andra. Luckan har kommit även för Sundbosöjt. 400 meter till mål. Rosborken med ett grepp. Ask Victor på utsidan. Trönöblixten finns i rygg på ledaren. Vi har en lucka till Sundbosöjt. Govilja Viking, Guli M försöker, så är Ellison, men det är långt fram till en bortflyende Rosborken och Ask Victor. Trönöblixten försöker att haka på. Då släpper han av linorna med nummer 6, Rosborken. Dansar undan i enkel stil här in mot linjen. Vi har här med nummer 6, Rosborken. Tjomsland vinner före 9 och 4. Ja, det ska vi göra, men vi har ju ett gäng ungdomar som kommer. Det är kul att se. Ja, just den, vilken utveckling. Ja, han har utvecklat sig våldsamt och i trav och det som är, så är det som i annan idrott, att det är utstyr och balansering och sådana typer ting som du kan finslipa lite på etterhvert. Och efter vi plockade han skoarna så fick han ökt steglängda och då får du ökt kapaciteten på sån en typ av häst som detta. Så det är nog mycket av grunden till att han är uppträd sån som han är nu. Han kom ju med 4 raka till Östersund i fjol, vill jag minnas. Ja, och så är det en lite kraftig plugg. Han var nog lite ofärdig i kroppen och sån. Det är ju, de växer ju mycket i kalvdotsarna både när de är 3, 4 och 5. Så de kan svinga lite i prestationen mer eller varmblodsen med tanke på det, men nu har han stabiliserat sig igen i växten och verkligen, ja, han har utvecklat sig fint genom vintern. Ser du fram emot mot sommaren i Sverige nu med både kriterier och derby? Ja, vi gläder oss väldigt till det. Vi är ju heldiga att ha många fina häst i stallen som vi ska pröva att kvalificera, så det gläder vi oss till.
Stort grattis, välkommen åter. Tack.